Okej, vi ska till Istanbul då först. Det är alltid den här känslan att när man är i Sverige så är man ju svensk. Och jag känner mig... Jo, men jag ser mig själv som svensk ändå. Men så fort jag landar där så är det som att min identitet växlas. Och jag blir liksom assyrier. Och jag blir liksom som en del av mitt folk där nere. Så det är nästan som att man blir lite som en annan person. För att man känner liksom deras sorger, deras bördor blir ens egna. Och man liksom blir en del av folket där. Så det tycker jag alltid tycks är väldigt intressant. Den här växlingen. Vad är det på Alice? Masanızı kapalı. Güneşinizi aşındırma getirdi. Elektrik cihazlandı. Elektrik üstünden çıkartarak kapalı. Tekniği aldı. Tekniği aldı. Fler och fler kristna flyr Mellanöstern. Assyrierna som funnits i mer än 6000 år i det som idag kallas Irak håller på att försvinna helt och hållet från sitt urgamla hem. Bortdrivna av terror och våld från religiösa extremister som Islamiska staten, IS. Men i skuggan av den blodiga fronten mot IS konfiskeras assyrisk mark av mäktiga kurdiska politiker och klanledare. Det är därför vi reser till Karas assyriska hemby i norra Irak för att berätta om den okända terrorn mot en hotad folkspillra. Vad kallt det är. Ja. Är det faktiskt rätt skönt att komma ut i friska luft? Ja, faktiskt. Men hur luktar här? Det luktar inte olja i alla fall. Nej. Där luktar det olja. Det gör det. Ja. Jag har aldrig varit i Bagdad. Och, faktiskt. Man känner att stora delar av Irak luktar olja. Liksom. Man känner inte att det här. Men inte här luktar det inte olja. This is Nahla. Yes. Så här har vi hembyn. Det är din hemby där? Ja, det är det. Men här bor det bara assyrier. Ja, det är ett assyriskt område. Hela Nahla är ju bestående av assyriska byar. Och det är bara assyrier som bor här. Vad heter det? Khalilane? Khalilane. Khalilane. Välkomna till min hemby. Tack. Det är ju mitt gamla hem faktiskt. Det här är ditt gamla hem? Ja, ja det var här vi växte upp. Familjen här det var här vi bodde. Det var här vi bodde. Jag har svårt att gå in där. Varför det? Jag blir ledsen när jag sätter in min fot där. För jag tänker att det är liksom övergivet. Så det är lite jobbigt när man känner att man har lämnat någonting sånt. För det är inte bara ett hus. Det är liksom så mycket, många minnen. Mm. Och när man går dit och det ser liksom halvt förfallet ut. Man känner att man har... övergett någonting. 1991 flydde Karas familj från Saddams förtryck och Gulfkrigets kaos. Idag bor Karas syskon och mamma i Södertälje. Men hennes pappa, Binkas, har flyttat tillbaka och bor större delen av tiden i Irak, i staden Duhok. Ja, nu är han ju här, nu när han inte liksom i Duhok och jobbar. Under våren och sommaren brukar det här vara helt grönt. Och det brukar vara så här vindruvor som faller. Så det är liksom en otroligt vacker atmosfär man har här under våren och sommaren. Hej, Mami! Hej, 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 hej! Hej, min lilla vän! Så, här har ni... Vinkaservas. Min största förebild, min inspiratör, min oroliga klippa här. Ja, det är honom. Tack. Ja. Och det är så speciellt att träffas här faktiskt. Det känns jätteroligt att vara här med pappa. Liksom igen. För antingen är i Sverige eller... Men du bor här i huset nu?
Ja. På helgen jag kommer här, men på när jag åker till Dohog, min jobb där, min kontor. Jag jobbar i kultur och konst. Mm. Ja. Men gud, din svenska, den är hur bra som helst. Det är 8 år, jag ska glömma hela svenska. Nej, men du kan. Det är bra. Du har i princip flyttat tillbaka. Ja. Du har flyttat tillbaka. Till... Ja, jag kommer här de sista 9 åren. Ja, 9 åren. Så han åker fram och tillbaka, det är han. Men han är mestadels här. På semester, jag ska åka till Sverige. På julen och i strand. Jul, påsk och när någon tar studenten eller när det är något speciellt så kommer han ju. Välkommen. Tack så Vinkas har en lång historia som grillakämpe mot Saddam Husseins diktatur. En livsfarlig och besvärlig kamp som också utkämpades tillsammans med kurder. 1982, jag var grilla här i den bergen mot Saddam. Jaha. Med Assyrian Democratic Movement. Jag var en ledare under tid. När vi flyr från Mosul, Bagdad. 1991. Kara, hon var bara 4 dagar. Oj. Hon lilla. Så vi åkte till en by nära gränsen med Iran och Turkiet. Ja. Vi ställde Kara i ett fönster. Lilla fönster. Ja. Det var... Ja, vad man kan säga... Och bakom dem alla berger, 30 byar från Assyrien. Nu bara kvar 7. Alla de flyttar till Mosul och Bagdad, efter till Europa och USA, Australien. Ja, kurder också kommer till den byen. Assyrien har ju alltid i princip, speciellt i Nahla, har alltid varit mot regimen, mot Saddam. Men förtrycket har ju varit både för Nahla-borna har ju förtrycket kommit både från Saddam men också KDP och kurdiska partier och peshmerga. Så att de här människorna här har gått igenom väldigt, väldigt mycket. Han har ju hemma gjort vin som han själv har gjort. Det skulle vi tacka Michael och jag med till, tror jag. Okay. Jag har vodka, arak. Ja, vin. Ja, vi kan blanda allt. Vi gör en fix av allt. Oj. Nej, till min bild av Mellanöstern. Det är snö och vi grillar utomhus i minusgraden. Ja, det är en egendomlig kombination här. Nu får du bestämma dig. Ja, men okej. Jag du vet, det var det här jag pratade om. Jäkla det är otroligt. Mån, det var. Ja. Och vet du? Det jag gör just här, jag har också sagt till dig. Det är att jag letar efter månen varenda natt när jag är här. För det är så otroligt vackert. En assyrisk grillkol. Ja, exakt. Nu ska jag lägga min namn ifrån, till plats här. Ja. Va? Du kan vänta lite. Ska jag vänta? Ska jag stå här hela kvällen? Nej, ställ dig där. Idag är Saddams diktatur historia. Men förtrycket mot assyrierna fortsätter. Nu kommer hotet från mäktiga kurdiska politiker och klanledare, assyriernas grannar här i Nahla-bergen.
Vi är alla människor. Men politik, skillnad mellan folk. Folk är bra, men politik inte bra. Mm. Det är katastrof här. Ja. Mm. Men vad tycker du om politiken idag mot assyrier till exempel? När jag till exempel en accident, en olycka. När poliser kommer, om de vet att jag är kristna och de är muslimer. Om de är fel. Nej, du är fel. Mm. I domstol. De hela tiden med, inte med. Nej, aldrig. De tänker vi ska fly och gå till EU och vi ska gå till Amerika och vi ska gå till Södertälje. De bara tänker så. Mm. Så de kommer hela tiden störa oss här och där och det. Så för att vi. Är du rädd för att de kommer ta ditt hus också? Ja, men det beror på om du är stark. Till exempel, jag bestämde att jag ska dö här. Vad ska de göra? Välkom, döda mig. Jag vill dö här, jag vill inte gå. Allra. Men det är så svårt tycker jag att lyssna på det. Jag tycker det är så jobbigt. Nu gick strömmen. Ja, nej, men nu gick strömmen. Ja. Jag tycker det är så jobbigt att höra på det. För det innebär verkligen att det är den starkaste som överlever. Världens skönaste farsa, vet du det? Vad sa du? Världens skönaste farsa. Ja. Ja, här är roligt. Roligt att se den här sidan av honom. Nineveslätten med de omgivande bergen är inte bara svindlande vackra utan också rika på olja, färskvatten och bördig åkerjord. Den assyriska 6000 år gamla civilisationen ligger i ett geo- och regionalpolitiskt epicentrum. Ett slagfält av olika intressen där den assyriska minoriteten hamnar i kläm. Yertai anne ilane zetana ilane. من ذا إلاني وهودر إذا نزلت خراولتها من ذا راولت وهودر كلها شقيلة لعاني كلها نعجيراري يا منطقة كلها أجب سنة لها أنا تنوى صوتها من ذا براتة أمم المتحدة تنوى مصلة مخزلة دكانة أي خينا خزلة لبليطين قواجيها مختمري أنا من هذه أنا مشوفة بابي مخترق وما تدي عديدا فما لك آتي أن ناشي قمثة ليذيوم صوثيوة آتي ذايت آتي محركة لناشي آتي واذد من مشاكل قالن أنا قلت له شريخ اللي تماي أورخا أنا وتنبيلي وتام خيلي لا أنا مهدود الوالي بتوب ما أنا قتله وتوب موت الوالي راح. Du gärna vill åka och prata med de kurder som har konfiskerat det här området. أنا سلاحه لا بصوتي شو بدي. أكيد لا بصوتي شو بدي سلاحه. تمري إيشو أخري هو برالي تمري ديزني للا لداني أنا أدخل تمري أي خمدي أكيد تلا هو برالي ديزني لو أخري أنا كمشي نروح بلاخ الليو وبرالي ديزني لقسولة أيوة لبي ما أنا واضح محكمة مناني إلى برايا أدخل تمري بر تأزيتو خارثة مقدار تمري يعني بطشوة لا علني ما سقذي قدر نخيج خيتر قدر نعيش معه. Jag vill ju gärna höra kurdernas version, men avstår eftersom assyrierna i så fall fruktar repressalier. Jag får ta upp frågan med det kurdiska självstyrets utrikesminister, som jag ju senare ska träffa i Erbil, KRGs huvudstad. Men nu väntar vi på klartecken att få träffa assyriernas ledare i Nahla, den före detta generalen Josef Malik Kushaba. Går det då? Så får vi träffa generalen? Klockan ett faktiskt. Så ja, bra. Det är fixat. So during
Saddam, you were a general. Yes, no, I was a major, and I captured in Iran. I had been surrendered for 16 years. Oh. In Iran, yes. So you have been, you spent 16 yes, years in Iran? 16 years, yeah. That's a long time. I was a prisoner of war. Efter fångenskapen befordrades Josef Malek Kushaba till general. Ärtig Dohok, ärtig محافظة Dohok, زودم خمشي اشتمت واته اداتوراي لو شقيلنا كله كامل بالكامل من قبل قرداي لو شقيلنا الرات من نه قرداي الراته زروته اخني لخكلي شكي واخ وحكمه ورابه من قصته محكمه الجيبن ويتهلا إنا تنفيذ حكمة محكمة لنا نفوذو سب أن ناشتين وادعوه من دي اتلو قربايوتا بمسعود البرزاني ناشد مسعود البرزاني أن أختي قنالة دي كان خيني لا نعاني قنالة آني الانتسلاب الإقلاق قنالة آني نهي بخالة مسعود البرزاني مسعود برزاني سكرسينر إدوم سنكوس فيسكيرا ماركن إنالة مسعود برزاني är det kurdiska självstyrets president. وأنا تلا مصاي وزلا أومندي إلى تلا خزمانة برزاني. هه سب أغادية وائل برونت خالد مسعود البرزاني وآون ربجان وناشدي وشدور أنا وش قال أنا عراته وادة تعدي ومخيانا ومخيونا مخترت خماته وشقيلنا بخير عراته. أنا أن إصراش إن جو مسؤولين جورا دي مسعود برزاني خونتي ونقيم من كل مسؤولين جوران بدي ريشة ورياشة وقد سياسة قرداي إلى قد كل منطقة إقليم كردستان أو ديالة كرد لتخومية خيتا تاوي أطوراي بياشة لخا برخة بشيشن قو داشت بنين وقو إقليم لنقشي أولا نو نو برصراش من البيشي لا خمشي الدية سياستي لخاشة الله جو أقليمتين خاشة إن كلق إن أصرش إن أنا كل شكاية ومحاكم وخاشة كس مسؤولين هيك فايدة للتن أي سياسة ديالة Fala Mustafa Bakir är det kurdiska självstyrets KRGs utrikesminister. Han är också sedan länge en nära medarbetare till Barzani och hans klan. We have all the right to claim all the territory which has been historically, geographically, demographically part of Kurdistan region. No one should take that right from the people of Kurdistan. We've been in Nahla region, we've been talking to people. The villages have diminished populations year by year. A lot of people are planning to move out because they don't see any future here. So what's the reason why Assyrians are leaving also KRG? Go and ask them. Our information is that the Christians who have left and fled Iraq have all come to Kurdistan region. Christians who went to Turkey, to Lebanon and Jordan, stayed there for a while, decided to come back to Kurdistan. Men människorättsorganisationer som Amnesty och Human Rights Watch har i flera rapporter kritiserat KRGs behandling av minoriteter. Och vittnesmålen om hur assyrierna trängs undan är många. سبيت الهدود خريطة سب خريطة دي مثلاً أول ما توي خهدود بالقوة يعني خرب بقال ثلاث ربع بشغلي لنا فأمرها كذا وتمحكمة دي بريشة بس ده لا في هذا التمحكمة سب قمودي أو متجاوز إلى حكومة أو إلى مسؤول وإلى متجاوز وإلى كل بالكل أخذ اللهم صار جوج قوة أبد نهائيا سبب مو هرآن تيل جوران جشولة جو قضية خشمة هل أنا لزبط الله لا لا خانا شاب بسيط ذات العلاقة بخشمة كتير لزبط الله فلانين هل أنا شيء لتيري جو خشمة الآن بيزبط الله فلانين بحية ترون ما دي شم الدناشة إتلتي لشخلة أبلوتي لإرابة رومانة تقو خطمة تيري رومانة إلى رضا خزمة مسعود بارزاني خالة بروند خالة
إلى أخاه ذي منطقة أخاه زباريين وأخاه خاشير الزبري له وآه وقلت له خشمة خصمني شو مالت شلوين فشوط الله لخا قاعد أنت شلوين قاعد لخ لان يلما قطلنن آه وباش مسيطر كل بالكل أي هدف ديالي أني دزوتها يادي مجاملة قالان وأمري لان أنا قالي كونت مسعود بجانو تي المدير مكتب دي وبجانو مري قالي قم أرباشني مري قالي كل من دي تبيت أنا من يان دي طلابي بتعرات دي يان بدناش دي مري كله بتاوي بدرسي أن خمشاشني لا أربع أنا شو من لي أمري لان وعود إنا شو من لي أودي أخري منات لي لها وإلى أطرد جاني إنا بيخ أطرد جاني هو ديمقراطية هو مساواة هو عدالة بالكل ناشتين بخايا قدية دكتت بي أودي لدولتها. Men istället för att besvara kritiken om markstölderna så väljer ministern att prata om hur kurderna förföljts genom historien. We suffered under the Sunnis with chemical gassing when the during the time when the Sunnis were in control, we suffered chemical gassing of Halabja and other towns and villages of Kurdistan. We suffered the destruction of 4500 villages. We suffered all the wars that brought destruction to Kurdistan region. بس للدوسقت صدام رابا رابا ممر علاقة قرزاية دوس صدام رابا هقوتها بخامن دي مبلغ خالي ممر علاقة قرداية قا عرباية وقا سوراية وقا يزيدية وقا تركمان ليل شويقة خاق وشعب العراقي ليل مريو بوه من دي عادل يوا ليل ويتبع أجي لا أمري خمكة أخني ممريني لصدام بيخ أقوياته بزو دمنت لين أمرية كلن بيش ممرية متوات دي دنالة ناشي خمشة جاية مقدينة دان صدام رابي إذن جماعة الصحفيين من السويد بيوري المعسكر رخ ولا محكم يعني من عميد بهنام بيوري خازل وخنو مصوري معسكر وادخل من ديانة دوري لمرضى له دوري السلام رابي Det största hotet mot assyrierna de senaste åren har ju de fanatiska terroristerna i islamiska staten, IS, varit. Men assyrierna litar inte på att kurderna och KRG kan eller vill försvara dem. Så nu har de själva organiserat en egen assyrisk milis, NPU, med ett tusental frivilliga. Everybody claimed that they are protecting us, but nobody did. The first attack by ISIS, they didn't fight. They just went either in Mosul or in the plane. So it's our right to protect our areas, and it's historically our areas, which was bigger. Like Assyria, the Mesopotamia was bigger than this size. So how do you get your resources, your weapons, your resources? In the beginning was all by donations from the Assyrians and non-Assyrians, from diaspora and here from the homeland. We built this camp, all this camp that you are seeing now by that. Idag får NPU-milisens soldater lön från regeringen i Bagdad och viss träning av amerikanska militärer. Men det stora ekonomiska och militära stödet från EU och USA går till KRG, det kurdiska självstyret. The reason why it's been given the support is being given to KRG is that they are being considered as the last obstacle for Islamic State and their advancements. Isn't that correct? Isn't that a good idea to support KRG? We fought ISIS. Like with 500 guys, we fought ISIS without that support that they are getting. So they could support us directly, and we can fight. We have men, we are a nation, we are people, we are the people of this land. There is no Kurdish in the plain.
Rabanhormsid-klostret, insprängt i berget ovanför staden Algosh, byggdes på 600-talet. Och Athra vill nu visa oss sitt folks långa historia. Shuhadmanen had the spirit of the East, the monk Hormuz, I can't see it good. Yeah. Abdara, Shwi'aya, Limshiha in the 7th century of the Christ. So, yeah. So is it the same language today as it was then? Yeah. Exactly the it's same. It's the same language since more than 3,000 years. And I'm teaching it now, actually, in the schools, officially. Ja, minst sagt. Så är vi simtat i dagens. طاخن لي لالا قد ما نبخني أن مريوة مسخ خواد وقوة خورتام خوا بصلنا خيوة ها ها أو شو لدناني وبشاء مكتخلص ولا يتخلنا قدنا وذا ما بتخلق لاي كم أنت أثين لخ أبني يعني لم تخن بب يعني إن تخمن دارنا رخت تخيد أثين لخ رب رب تخلنا ها ها هر هذا just den här eftermiddagen känns hoten från omvärlden avlägsna. Men de kurdiska klanledarna finns bara på andra sidan bergen, i grannbyarna. Och om assyrierna till sist ändå körs bort från Khalilane är det förstås en fråga om liv och död för dem. Men en ganska liten nyhet i den stora världen. Trevligt träffa er.